Men jag måste börja scrolla liksom nu, för att det kommer ta sin tid alltså. Det tar sin tid att scrolla till botten av min privata Instagram, det kan jag lova er allihop. Halleluja, halleluja, vad jag gör för er är helt sjukt. För typ 100 spänn. Typ 100 spänn. Typ 2 snusdosor. Ja, men det är typ värt det ändå. För alltså jag älskar ju er som följer mig. Men kan man inte scrolla snabbare? Vill du typ scrolla åt båda eller? Alltså det är sjukt. Vet ni vad, jag känner att tyvärr så är det så att mitt liv var tråkigt i typ 2016. Eller, alltså det var inte jättetråkigt, men det var ganska tråkigt jämfört med vad det blev senare, okej? Okay? Oh. So, what that means is basically att typ 2017, då händer det grejer, okej? Okay? Så bear with this series, för att vi måste igenom det tråkiga för att komma till guld. För att jag glömde säga det i min förra video. Jag sa liksom att, oh my god, jag är så real, jag är så bra, bla bla, det är så kul. Och sen var det typ inte så kul. Tro mig, det blir roligare liksom. Men det du visade i den videon var fan inte real ens. Alltså ser ni min tumme eller? Det här kommer att för evigt. Jag är... Hur många inlägg har du? Nästan 10 000. Nej, du också. Ja. Du också. Jag har haft långa breaks då. Så det är ju skönt, för då kan jag liksom hoppa lite i tiden. Alltså ser du hur fult det ser ut när vi sitter och skrapar? Alltså jag har ju typ haft såhär 4 månaders breaks och men gången. Men det har jag med. Ja. Ja, alltså alla har ju haft en liten break. Se på våra fingrar. Se på min tumme. Nej. Som jobbar för hårdaste livet. Jag var 13 i början av den när här. När din tumme jobbar hårdare än dig. Tänk att råka scrolla ut nu. Då dödar jag mig själv. Usch, jag såg mitt ex. Och så... Du vet, jag visade Petter min privata Instagram. Och så poppade det en pussbild med mitt ex. Och han bara, varför fan har du inte tagit bort det? Jag bara, tror du jag brukar scrolla igenom min privata Instagram? Och typ så här, var inne på den. Jag är aldrig inne på den längre. Den eran är borta, tyvärr. Jag har inte scrollat så här långt ner. Någonsin, legit. Har du inte? Maybe once, men det var jävligt länge sedan i så fall. Ja, det är samma här. Så, oh my, jag är fortfarande i ettan i gymnasiet. Jag kom till början. Jag faktiskt kom till början. Okej, då går det fort. Såg du det? Oh my god. Det är faktiskt det värsta. När du råkar gå ut. Och scrolla ner då, jävla bitch. Alltså det jag märkte i den förra videon som jag gjorde också. Man hinner prata så jävla mycket innan man ens börjar. Det är så här. De vill inte scrolla mer. Ja, nu har jag inte 4G. Ja, jag tar på 4G då. Ja, men gud vad bra att du berättade det. Det borde vara en sån grej som det är på Snap. Vadå? Vart man kan bara hålla. Ja, men är det inte typ det? Nej, det är inte jävla bög. Oj. Jävla bög. Okej, okay, sorry. Jag får. Hur många så, här... För att min mammas kusin, eller... Nej, jo. Ja, jag får också säga så för... För din mammas kusin också, eller? Ja. Det är så satisfying ord. Det är typ det se bästa ordet boobs, som de finns. De hänger. Sorry, men det är för att jag inte orkar. Helt ärligt, jag orkar inte med dem. De hänger och jag hänger snart mig själv. Oh my god. The amount of shit jag har sagt eller gjort med den här accounten. Jag med, bitch. Jag med. Därför kan ingen veta att det här är min account. Jag vet. För det hade varit farligt för mig. Oh, jag undrar hur min såg ut i nian. Men då hade jag inte Instagram så länge. Shut up. Me being tired of your shit. Fy fan. Ge henne en mikrofon och hon ska fan prata. Nej, men jag tänkte på det att efter att jag har fått mig några mikrofoner nu då. Jag har ju en till den andra vloggkameran som ni säkert såg från Spanien. Och de här två som jag nu nyligen köpte då. Efter att jag fick dem så har jag märkt... Gud vad långt jag drar den. Men jag har märkt då, som sagt, att när du håller en mic så blir det så mycket lättare att prata typ. För att du känner att det är pressure på att du måste säga något. Alla tankar funkar. Alla tankar kan sägas in i micken. Det är lugnt. Oh my god. Du vet, i många olika länder som jag har bott, eller i alla länder jag har bott, så har jag fått frågan, vilket språk tänker du i? Har du fått den frågan? Nej.
Och jag vet inte. Alltså det eller hur? Så fort jag får den frågan så glömmer jag det. Då kan jag inte tänka. Blir stum på insidan. Jag tänker i alla tre skulle jag väl säga. Det känner jag med. Eller jag vet fan, alltså jag tror inte jag tror jag tänker i mitt egna språk typ. Norska? Nej, ett eget. Mitt språk som bara jag förstår men inte kan uttala mig i. Typ jag tänker mycket mer i bilder och liksom så här jag tänker i tutten i frutten i hört. Alltså jag säger hötten ingenting. Gött. Jag säger typ inte så ofta någonting i mitt huvud. Jag tänker i hötten i gött. Frutten. Håll käften. Nej men liksom tänk så här om du tänker på typ så här någonting som händer i framtiden typ julafton. Då tänker du inte ordet jul eller kanske lite. Jo, jag pratar väldigt mycket i mitt huvud så. Gör du det? Det är också. Nu har jag fan också glömt vilket jävla språk det är. Men då beror det på vem du ska prata med eller hur? Liksom om jag tänker på någonting jag ska säga till dig, då är det på norska. Ja. Men det gör jag inte. Jag tänker inte när jag pratar med dig. What the fuck? Wow, what has been my time doing that? Nu är jag i nian. Jag är i 2017. Oh my god, alltså jag har bashat så många personer på min Instagram. Liksom tagit deras bilder, lagt ut på min och skrivit hat. Liksom selfies av oskyldiga tjejer egentligen. Eller så här, inte oskyldiga, det är tjejer som jag har haft beef med. Men gud vad jag har hatat. Och jag hoppas de ser de här videoserna som kommer framöver för att... I'm gonna blur you, but not so much. You feel me? Alla ska se en lite blick. Av vem du är. Så du har min telefon klickat nu. Hörde du vad jag sa? Ja. Ja, vad tycker du om det? Jag ska blurra dem, men bara precis så mycket att de liksom... Blurra dem 50%. Så ni kan se liksom... If you know, you know. Lite. Ja, exakt. Så om ni känner igen de jävlarna så är det bara att akta sig och så. Oj. Förut så pratade vi om Urban Outfitters modeller. För att jag säger typ att jag vill bli... Alltså, syns mina boobs... Syns mina boobs, se på skärmen, syns mina nipples, de gör fan det. Det blir att blurra mycket i den här videon för att säga att så. Ja, jag skit samma. Du skulle säga? Alla har boobs. Modell. Ja, det var bara det att jag och Kaja pratade om modell förut. För att, eller Urban Outfitters modeller, för att jag vill kind of ironically, inte ironically, bli modell. För att jag känner att när man är så slam, när man är så slam. När man är så smal som jag har blivit nu. Slim thick, I think you mean. Så är det typ liksom en waste om man inte typ visar det någonstans. Så typ inte tjänar på det, förstår ni vad jag menar? Jag kommer till den punkten där jag är så här, okej. Okay, så jag sliter varje dag, eller det gör jag inte. Men liksom, jag äter jättekontrollerad och fan, ja. För vad? Inte ens pengar, kom igen nu. Jag har samma BMI som Bella Hadid, hallå? Och sen tänkte jag... Ge mig pengar då. Jag tänkte såhär... Om man hade sett... Åh, du! Åh, fan. Men jag tror att jag ska ta på mig en liten BH. Let's do this shit. Okej, så första disclaimer är att jag la bikiniinlägg i min klänning. Och det ser inte så bra ut kanske, men det gömmer mina nippels. So, I'm gonna keep them there. Men vi kom på en liten grej och det är att vi byter telefoner nu. Jag visar er från Kajas mobil och läser upp caption. Och Kaja gör detsamma med mig. För vi tänkte att det blir kanske roligare då. Ja. Så låt oss börja. Vänta. Mm. Okej, så vi kan ta det första inlägget någonsin lagt ut på din Insta. Oh. Och det är då en bild av dig först. Det är då en slide med flera roliga grejer. Och det är då den här sliden då. Det här är det andra inlägget. Och vad är det tredje? Okej, ja. För att jag tror att i början... Det är mitt första inlägg, för i början så tror jag det var att det skulle vara liksom en så här det jag postar före, så att jag kan se på min Instagram feed. Men min första post var då 28 juni 2018. Ja, sen har vi, men jag måste skippa till the good part. Okej. Så det första vi kommer se på nytt nu. Okej, det här är faktiskt det första från din Insta typ. Ja. Det här. Okay.
Thought this was cute, might delete later. I'm sick, so no school. Good for you, bitch. Fy faen, tråkig du var. Ja, då går vi hit. Tänkte på oss. Tänkte bara säga att jag tror jag kan se in i framtiden. Real. Real as fuck. Hon där trodde så mycket om sig själv. Men det var så alltså, jag förväntade bara inte den captionen från den där bilden. Alltså jag trodde jag var supernatural. På riktigt. I look five. Yeah you do. Alltså typ, försökte du matcha dina byxor med ditt ansikte eller? Ja men eller? Verkligen allt matchade där. Fy fan vad fult. Primark byxor och en lager 157 t-shirt. Om det. Okej, här har vi video. Längtar något till mars då jag kommer se min babe Drake live. Oh my god, jag trodde han var kär i mig. Ja. Jo. Okej, vi fattar. Du försökte typ göra alltså, tricks det... med cigarette smoke. Ja. Jag var så alltså vem, varför ville någon knulla mig? Sugmärken varför på hela halsen bara. Varför ville någon knulla mig på den här sidan? Varför? Varför ville någon knulla mig? Se på det där. Ja, då. Jag hade inte velat ja. Det. Förresten, det här är den nya tjejen jag träffar. Oh, oh my lord. I'm gonna post some. What the fuck is that on my lap? Sorry, that was an excuse to bite my lip. No, but I'm gonna post some like TikToks and old stuff because TikToks are so cool. Nah, but it's funny. And I'm a funny gal. Just like your mom. Jo. Okej, så jag hade ju då en finsta för många random ass folk som ville följa en 13-årig tjej som for some reason typ pedofiler. Ja, men jag tror inte de visste hur liten jag var även fast där är det väldigt tydligt. Fast ändå inte liksom jo, men vad fan var det där för äcklig röst? Ja, jag hade ju då det var ju liksom international så jag var ju engelsk. TikTok is so cool. Men det var jävligt cringe. Ja, okej. Alltså, du ser i mina ögon att jag är nöjd över det jag ser. Alltså det var alltid en låt. Men nej, caption, vet inte riktigt vad jag ska skriva. Och ja, jag vet min ögonskugga suger. Men jag använder liksom aldrig det så kan inte. Du hade ju liksom gjort Halloween-ögonskugga sen. Ja, men alltså var... jag var sån där. Jag var tvungen att klaga på någonting på mig själv för att verkligen. Inte andra skulle hinna göra det först. Vänta, här vill jag se den här med. När man ser att någon jävel filmar en, ditt ex då. Nej, det var ju du. Nej, det var han som satt där och kollade på oss när vi gjorde TikTok. Aha, bara. Musically. Hur fan minns du? För jag minns hur stel jag var när jag skulle göra en musically framför han. Jag var bara såhär... Ja. Swipe to see me actually being happy. That was quite smart. That was quite smart. Yeah. Alright. Okej. Hej. Alltså, ew. Alltså jag, oh my god. Bay. Ja, söt marsvin. Sen har vi då. Det är faktiskt lite roligt. Ja. Men alltså det här var din humor att vara tråkig typ. Sister Squad. Taggade mig. James Charles. Ethan, the Dolan Twins. Det var ju The Sister Squad. Jag vet. Det är med Siggen.
Förlåt att jag spammar er hela tiden, men jag har tyvärr inget liv. Okej, det var så tråkigt. Rar. Jo, alltså du vet, jag trodde att jag var snygg där. Liksom jag trodde ena gula tanden där. Ja, det är mina gula tänder plus fake tänder som är vita. Oj. Oh my god, ew. Jag la ut det där på min story liksom. Du kan ta med det där, eller? Ja, man ser inte vad det är. Längtar så mycket tills imorgon kommer bli kaos. Alltså, och så alla får komma förutom äckliga ormar. Liksom, va? Käft på dig. Det var världens, bjud dina vänner då. Världens minsta lilla liksom festställe också. Liksom, ja, det lilla huset. So, I didn't sleep before 7 and had to wake up 12. So that's 5 hours of sleep. Hashtag love my swollen nose in the morning. Yeah. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är ganska tråkigt. No. Jag var också väldigt såhär, du var väldigt blyg. Du var så tyst. Vad jag hade hände? Inte heller hittat min röst här. Nej, Beata. Oh my god. Nej. Ja, men vi må ha med den här för din caption är så bäst. Det är den här bilden av Beata och så här. Do you think she's pretty? Why not be honest? Det är så fucked up att lägga ut om någon annan. Bad hon dig? Nej. Alltså, jag vet inte om hon följde mig. Vem är det här? Mackenzie Ziegler. Varför fan är det så weird? Hon tog en bild från henne. Okej, jag har också gjort det med andra tjejer. Men liksom, I burned 200 calories today. So I'm basically a skinny legend now. Pick of me working out. Pick of me after working out. Ja, så där såg jag inte ut för att säga det så. Okej. Jag var inte toned alls. Okej. Så vi säger det här, jag vet att bara de här videorna är bara dig som lyssnar på musik. Your man wants me. You don't. The host. Oh my god. Slay. Vem såg på det här och liksom kunde ta det seriöst? Eller liksom, vem var med mig? Ingen. Jag vet inte. Började. Fy fan, vilken skalpkontor. Oh my god. Sen. Men it's the head twist for me. Nej, alltså få det bort. Fy fan. Fast det var typ lite on fleek. Nej. So you all are probably really tired of me filming so many videos and I'm gonna start like making less videos and like doing like different stuff because videos are boring to watch. But there's been a lot going on and so I have a new phone that I'm filming on. This is the 8, the iPhone 8. So I think the quality is a little better. And also my hair is now blonde. And I think it looks really fresh. Okay, apple bitch. Eat, can you eat an apple in my ear anymore? Yeah. Oh my god. Men jag var också så blyg där. Men det här är ju 2019. Min personlighet kom inte igenom. Det här är ju 2016 fortfarande, eller hur? Eller? Vad är det för något? Jag gillar en person som inte gillar mig. Men jag måste se den här videon för det är jag i 2016. Okej. En jävla musical.ly på gång här. Med jätte definierade lockar där. Jag tror att de var gjorda med så här en penna eller något. Vad stod det? Där sidan lärde mig musical.ly och jag känner mig redan kung. Jo, alltså vem? Kill myself för inga fucking läsögonflamsar. Alltså, sättet du skriver på är så jävla aggressive. Och så bilden är så jävla motsatsen till vad jag säger typ. Du har inga ögonflamsar så du gör den största jävla eyeliner ever. Och grön fucking bomberäcka. Alltså den var bäg. Den var bäg. Hey, I love myself. Oh nej. Åh, så jävla obnoxious. Alltså, hur fan uppfattar
outade de runt mig mig? Alltså jag blev ju bjuden på grejer varje helg av killar. Hur fan ville de ha det där i sin bil? Real. Post a bomb ass picture. Fuck boy, yo. We haven't talked in a long time. Real. What? Caption. Fy fan seriöst, varje gång jag lägger ut en bikinibild eller selfie när jag visar brösten lite. Usch, det är äckliga snuskillar. Fast du gör det för deras attention. Ja, jag vet inte varför 100%. Du är så rann. 100%. Bitch. Please don't go. Det där leendet. Varför har jag bara tagit screen? Men du var bra på den. Men jag blir Bitch, what the fuck? I swear this wasn't planned. I just found that picture and I also found my twin. Guys, I have something really important to tell everyone. Ja, jag vet inte, men det var ju många som följde det och gillade det. Ja, 6 likes bara. Helt ärligt, mina ögonbryn är så snygga om ni borde vara avsjuka. Alltså din finns det här är mycket roligare än vad min är när jag är fucking 13. Men det var för att jag var inte liksom, jag var inte reflected på vad jag la ut och sånt. Nej. Jag och det här var 2016, mitt i 2019 liksom. Jag satte mig själv aldrig i någon av mina följares skor och typ tänkte så här, vad tänker de? Jag trodde alla bara typ så här, tyckte att jag var the bomb, typ ja. Jätterolig, snyggast i världen, typ coolast, mysterious. Det var det jag trodde. Varför scrollar du förbi så mycket? För du har så många inlägg, ja, det, här, vi måste vara försiktiga. Nej, men det är därför jag vill ha många videos av det här. Det är bara dig som lyssnar på musik, ja, och röker. Ja, men det är captions som är roliga. Jag älskar mina ögonbryn så mycket. Kolla på dem. They are a blessing. Ignorera allt puder i mitt face, by the way. Typ en positiv grej, en negativ grej. Yin yang. Slay med den där juicy. Är det juicy? Ja. Nej, det är fan. Nej, det är fucking kubus. Du hade inte juicy på den här tiden. Nej. Älskar att alla typ i Sverige och Norge fucking överger om detta med presidentvalet. Visst om du är insatt, men kan du inget så lägg inte ut 500 bilder på Donald Trump och bara eels äcklig. Alltså läs på innan i så fall. Så pinsamt. Okej, okay, men det är typ sant. Ja. Fast jag håller inte att någon la ut om det då. Jo. Did they? Alla gjorde det. Alla trodde de var så coola också. Fast det var en jävla grej på skolan. Alltså jag minns att typ lärarna skulle typ få oss att börja gråta för att Donald Trump hade blivit president. Alltså det var en så big deal. Tänker på min framtid ibland och spyr. Tänker på hur många människor jag gillar i den här världen och fucking spyr ännu mer. Allt och alla är så äckligt. Usch, sluta. Det här är ingen mening. Hormoner. Nej, alltså vad jag vill säga ens. Alltså to be honest, jag är den mest känslokalla personen jag känner, men ej älskar jag mig själv, så fuck off. Man blir ju lite spyig. I'm on fleek. Men liksom hela din hals var bruised. Som fan. We get it. Cool. Alltså där typ. Grillkrydda. I have sex with you a lot in my head. Jo, jag är så sjukt äckligt kåt. Vad fan, mina hormoner tar över. Alltså, jag var så äcklig. Like, girl, shut up, keep it to yourself. Keep it in your pants. Yeah. Oj, throwback, var min kropp slay eller nej? Throwback till mitt gråa hår igen. By the way, lite hud skadar inte, så sluta gråta till jag som blir triggered. Vem fan pratar du om? Alltså. Men okay. Alltså, jag hade big boobs. Kolla på dem bara. Ja, men de satt ju i din BH, så liksom. Men min mage var också ganska platt där. Ja, du var ju en smalis. I don't see how you can hate from outside of the club. You can't even get in. Leg out. Yellow model chick. Yellow model sippin. Yellow Lamborghini. Yellow top me. Jävlen dansar. Om ni har sett del 1 av denna videon så har jag kallat Kaja liksom djävulen i alla inlägg.
Det här är mig för 2 år sedan, så pinsamt. Du var mycket sötare där. Du var lite innocent. Och det var typ det jag visste också. Ja. Det är därför jag la ut det. Du ville att folk skulle se hur bad det hade blivit. Alltså du har tagit fucking 100 selfies och typ en blev fin, gråter. Och den bilden också. Kan du gå in på min nu? Jag vill se lite inlägg om mig. Ja. För att vi avslutar för ikväll. Men att du finns. Alltså jag lovar, min finsta blir bättre. Men det här är i början. Okej, vi får se på det då. Oh my god. Det ser ni ut. Men vill ni se när jag poppar den? Jo, du driver med mig nu. Det där är så weird, för att det där la jag ut på min main. Men jag la ut det där på min main Instagram. Ja. Mm. Yeah. Jag sa, vad fan? En jävla rusty jävla fot. En jävla pärla. Och sen liksom, it's okay, you're not the first person to have an obsession with my foot. Men det är liksom 4 bilder och några videos på det här. Här är alltså, här det här grossade nog ut alla. Oh my god. I don't have pimples, but you're beautiful just the way you are. Oh. Fast det som är grejen, det som är skillnaden på min och din Insta är att jag är weird naturligt. Du typ låtsas vara weird här. Jag vet att jag hade på en persona. Ja, men mig är liksom, det där jag var vet, så jag du var. Du var bara konstig. Det där var så jag var. Ja. Men det är för att, som sagt, du reflekterade inte över det du la ut. Du var bara, du bara levde. Hej. Jo, för fan, ful. Det var du. Varför frågetecken? It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go. When you introduce your friend to your other friends and they hang out without you, bitches. Och så i caption. Händer mig fucking hela tiden. They left the weird one out. Vill ha... Orkar inte mer, fy fan. Alltså dramat. Du var typ skam. I don't give a fuck. Yes you do. Vad är det som händer här ens? Liksom... Osäker. Min tunga är jävligt stor. Hej, jag och min förkylda röv här. Fitt min nässpray. Okej. Okay. Har ett sminkberoende. Är sugen på att sminka mig hela tiden. Men är glad för att beställa nytt smink förut. Oh, girl. Ifall ni undrar så lägger jag och du ut nakenbilder på varandra här. Vet ni vad som är sorgligt? Att ni aldrig kommer få se. Hihi. Okej. Okay. Tempting you. Mitt mål är att supa tills jag spyr idag. Den där tungan. Dog när jag såg att du satt och stirrade på mig. Oh my god. Alltså. Caught the wedding band surfing. You do what you want when you pop. Alltså original pick me. Original. Ja, den här tungan är väl. Väldigt stor. Det ska jag fan säga. Men varför liksom klämde jag den så att den blev fet? Liksom, du kan göra det normalt och du kan liksom få den att bli fet. Oh my god. Hon kunde inte bara gjort såhär. Boom. Press that shit down. Vad fint. Du ser typ som ett djur. Typ en dinosaurie eller en groda eller något. Alltså det där var mitt umgänge. Så äckligt jävla bakis. Vi fan hela min kropp kittlas. Och mitt huvud exploderar när som helst. Bra. Du förtjänade det där. Konsekvenser. End my suffering. Seriöst. Should have done it. Okej, vidare. Kan du se på något av mitt? Nej, för ditt är så jävla topp.
Ja, men, ut, ja, men det är roligare om egentligen vi sparar ditt när jag kommer 2019. Ja, det är sant. Så gör vi det samtidigt från samma tidsperiod. The one ugly friend that always wants to take selfies with you. Ja, med alla mina kompisar. Försöker du säga att du är den ugly friend? Ja, jag tror det. Mm. Jag hoppas typ det. Älskar att se folk gråta. Förlåt, men blir glad av det. Är det real? Oh my god. Ja. That's the lie. Well, you the reason why my tears won't stop. But you complain and I'ma stop worrying myself. Leave you alone and give my time to someone else. And then you gon' be mad when I get up on my feelings and get in my fucking bag. Or when I up and leave you, you really gon' want me back. Men du var jävligt bra på det där. Jag vet, jag men... så också hade så mycket drama. I de där musicalerna, så har mina expressions. Men du kan typ inte spela så många musicaler för copyright, bitch. Att man ska må så här dåligt är ju kul. Åh, försöker få lite så tyck här synd, snäll. Hon älskar trosorna. Är det jag? Tappade bort mina trosor igår och lånade ett par. Oh my god! Vems? Det var ju mitt ex mammas trosor. Jo, jag minns det. Alltså, jag har... han skickade den till henne, eller? Jo, jag vet inte. Är jag ens på bilden? Ja. Ja. What the fuck? Okay. When he say don't worry about her, then when y'all break up, they together. Men det hände bara igång med mig. Ja. Oh my god, kan du bara blurra alla dem? Ja. Finaste tjejerna är taggad. Alltså, den här hade du många kompisar. Bästa helgen, fuck horan som tog bilden dock. Oh my god. Det är så fucking... Det är så real. 4 år sedan, detta är inte okej. Okay. Fast det var bättre än det som hey. Jag var då. My goal in life is to buy all the tickets to a Drake concert. So when it comes out, I'm just gonna be sitting there like... Fuck, det här är så mig. Alltså, jag var obsessed med Drake. Oh. Faktiskt, då var jag det. Eller jag ville typ att alla killar skulle veta att jag hade en crush som inte var dem. Ja, oh, och att det var Drake och att hon kommer få Drake. Ja. Oh. För att Drake vill ha henne. Ja. Hehe, kanske ska jag börja jobba på BK i början av januari. Vilken flex. Ja. Och det hände inte ens. Ser så creepy ut. Ja. Ja, eller hur, det tycker du va? Du tycker att du är full glömd. J. Cole's nya album is lit. Den där bilden. Vad är det där? Du ser, försöker se liksom omänskligt. Åh, fy fan vad hemskt. Okej, men vi avslutar lite ja! För vi blir hungriga. Ja, för vi är då på semester som ni inte har glömt va. Vi sitter ute på balkongen och vi måste det är äta vi är så nu. Tän. Vi ska äta middag och buffé är då. Ayukidog. Det är Mexican food, Mexican food. Men jag hoppas att ni gillar den här videon, även fast vi inte gick igenom Kaja så mycket som vi borde gjort. Och jag förstår varför vi inte gjorde det, för att det var tråkigt. Alltså, jag är medveten om att... Men jag var 13. Ja, fast när vi kommer till där jag är då... När vi är på samma plan. Typ. När vi är på samma plan, samma då år. Gör vi det tillsammans. Men då måste det vara ett år där du har blivit rolig. Ja, men det blir roligare. Men det, ja, där var, det där var verkligen början och jag var så shy. Ja. Alltså jag la ju ut för liksom, jag tror jag hade typ 400 följare. Random folk. Och snälla, kan ni som kollar nu kommentera vad som chockerar er mest med mig för hur jag var förr. För jag undrar så här, vad är så här shocking? För att de vet obviously inte det här om mig. Att jag var sån där attention whore. Så vilket inlägg, eller vilken text, caption... Fick er att tänka, var hon sån? Jag vill veta det. Mm. Så kommentera det, please. Question of the day. Yeah. Bring in those comments. Put me och, in. Och likea videon. Ja, likea videon nu för fan. Annars. Shakar hon ass på er och fartar samtidigt. Okay. Men jag hoppas att ni gillade videon. I så fall får ni jättegärna gilla och följa oss på Instagram, för att annars så dör ni. Gidrar ni så dör ni. Hedda blir 23 om 4 timmar. Oh my god. Döden snart. Okej.
Men ja, som sagt, tack så mycket för att ni kollade. Och vill ni ha mer så är det bara att gilla. Säg till om ni vill ha med Kaja eller utan. För att jag kan göra båda två. Gissa vad, I'm a superstar like that. I can do anything that I want to. Ja, om ni inte vill ha med mig så kommer jag vilja vara med. I'll do anything for views. Om ni säger att ni inte vill ha med mig så kommer jag vilja vara med ännu mer. Så ja, tänk exakt. Efter vad ni säger. Okej, okay, men vi hörs i min nästa video allihopa. I love you guys. I love you actually a lot. So have a great one. Have a good one, all right? Mwah. Okej, jag måste ha det på en vanlig måte. Okej, men då hörs vi. Okej? Nej. Men då är det dags att säga hej då. Hej då. Hej då.